Jag blir just påmind om en strukturprincip som vi alla bör följa. Gör vi inte det så blir det rörigt. Principen är förvara inte i flödet. Det var nog väl kryptiskt, så låt mig exemplifiera. I min väska så har jag alltid den här plastfickan. Eftersom den är toppmatad så kan jag där snabbt och lätt stoppa ner papper och prylar som jag ska ta hand om när jag är tillbaka på kontoret när jag är ute på uppdrag. Det kan vara kvitton efter att jag skannat in dem. Det kan vara lappar med idéer som jag fått under en föreläsning. Det kan vara anmälningslistor till mitt veckobrev och annat. När jag sen kommer till kontoret så tar jag upp det som samlats där i sen sist och tar hand om det. Innan jag lämnar kontoret igen så ska den ha varit tom. Och det har funkat bra. Men för ett tag sedan så kom jag på den olyckliga tanken att i plastfickan också lägga några saker som jag använder på många av mina föreläsningar. De hade inte någon annan plats och den här plastfickan var ju lagom stor liksom. Det var början på fördärvet. När det alltid låg något i plastfickan så var det nu inte tydligt för mig att det kommit något nytt i den som skulle tas om hand. Det nya blev liggande kvar och mycket riktigt hann det bli gammalt och sent innan jag upptäckte det. Så nu har det som ska förvaras fått en annan plats och flödet kan återigen vara fritt. Avsevärt enklare. Kommer du på något hos dig som jämt ligger i vägen och som stör flödet och som skulle kunna få en bättre plats? Berätta!